Niklas. Ska ja, du vara snabbast idag? Ja. Har du räknat ut hur långt du ska flyga då? Jag vet inte om jag vågar flyga. Vi får prova i första åken för att se om det blir någon lyft sen. Ja, men du kommer bjuda på sladdar då? Absolut. Härligt. Det blir det. Vad tror du om motstånd idag då? Ja, Sten är ju här. Han är fullvärdig motståndare han. Ja. Så att vi får prova. Han är tuff den där gubben. Ja. Så att det är bara satsa hårt. Ja, lycka till.
Hej Robin. Tjabba. Det har gått bra för dig. Ja, riktigt bra. Du vann här och så vann du igår på rallycrossen. Jajamän. Ja, det blir dubbelt grattis det. Tackar. Hej. Det har gått bra för dig. Ja, idag gick det bra. Ja, du vann klassen. Jajamän. Tufft motorn. Ja, jag tycker det. Det var jämnt. Ja, det var väldigt jämnt i din grupp. Ja, precis. Får gratulera. Ja, tack. Hej Martin, det gick bra idag. Jajamän. Du spöjde alla Volvo originalgänget. Ja. Ja, C4-arna var det fall. Ja, det var riktigt kul. Ja. Första gången de vins nu, eller? Ja, vann i Silja förra helgen också. Ja. Du har fått fart på det nu. Ja. Ja, gratulera. Ja. Det har gått bra idag. Ja, det lär man säga. Med lånad bil då? Ja, det var skönt att få stryka till den en gång. Hade han säte för långt bakåt sig själv, Anders Bange? Ja, jag tror det. Var långt bakåt mig, men det räckte i alla fall. Ja, du är ju lång du. Ja. Ja, gratulerar. Tackar, tackar. Hej Per, det gick bra idag. Ja, den sista åker. Ja, men du hoppar ingenting här. Nej, jag fegade då. Men du vann. Sista åker var, ja, jag vet inte vad jag gjorde. Det flöt så kopiöst hela vägen. Ja, det såg väldigt fint ut. Mm. Och då spöade Thomas Bergman då. Jep, det var målet det. Nu ligger man etta i HIAB-mästerskapen den här veckan. Gratulerar. Så gick det då? Ja, det gick bra. Vi hade ett jävla hårt motstånd av Stene här, men jag fick till ett riktigt bra sista också. Då... Ja, det såg väldigt härligt ut när du kom. Ja, så att det gick riktigt bra. Gratulerar. Tackar, tackar. Tjena. Det är lika bra som bror din nu. Ja. Då vann du då? Ja. Känns det bra idag? Ja, idag känns det bra. Det gör det. Ja. Nu fick du spöa motståndare du hade förra helgen. Ja, det är jag. Absolut. Så nu fick de. Ja, gratulerar. Tack så.